Tjena allihopa och välkomna till en video. Och idag är det bara två, en dag någonting kvar till julafton. Och idag är det även idag är det även dagen efter förlust i wagen mot Mapadax. Och man kan egentligen skylla på massa grejer som får jag sett folk göra i kommentarerna, att han hade bättre lag, att jag hade dålig dag och sånt. Men även om man har en dålig dag, om man är bra, så måste man vinna även om man har en dålig dag. Så egentligen är den största anledningen till att jag inte vann den wagen för att jag var för dålig helt enkelt. Och även om man har en dålig dag måste man ändå vara tillräckligt bra för att kunna vinna. Annars blir det inget, och det blev det inte heller, så att, ja. Planerar som sagt och redan nästa motståndare, så vi får se hur det går med det och allt sånt. Men i vilket fall, vi har ändå guld 2 tror jag det är, Division Rival, eller vad säger jag, guld 2 belöningar i Weekend League och Division Rival Supports. Och den här veckan är vi som sagt guld 2, och det är väldigt många jag ser på Twitter som kommer guld 2 och 3, som har packat Messi och sånt. För den här veckan har vi Lionel Messi i Pax, vi har Jesus, vi har Griezmann, vi har Fabinho, vi har Witzel. Vi har ändå ganska bra, ganska många bra det här Team of the Week. Ingen Arsenal-spelare den här gången heller, så att... Men i vilket fall tycker vi går och hämtar ut våra Weekend League-belöningar. Och guld 2, om jag inte minns fel, måste vara guld 2, ajemen. Och det är aldrig fått det här innan. 45 000 coins, två spelare val, specialföremål och så vidare. Jag tror fan vi ska... hämta ut det här bara. Det är ju för sig vi kan göra det. Vi kan fan välja egentligen. Kan vi nästan, för jag tror inte de här paketen är så bra ens. Ja, vi börjar med det här, okej. Okay. Så det finns chans på Messi, Jesus, Griezmann. Det är de bästa egentligen. Det är jättemånga som får bra guld 2 rewards. Aldrig fått någonting i de här heller. Kom igen. Snälla. Snälla, var något bra. What you say? Och som vanligt får vi ingenting, vi får Summer Ray, men som vanligt får jag, egentligen så är det de här de högsta jag någonsin har fått i de här, men i vilket fall, ja vi kan lika gärna ta, vilken liga? Ja vi kan lika gärna ta han. Varför inte prova något nytt? En League One högermitt, okej, finns ändå chans nu, det var ändå många högt ratade över 85 typ, och de Jesus är 85, Griezmann 90, Fabinho också bra. Så kom igen, snälla Messi finns också, snälla i. Nej, det blev inget den här veckan heller. Som vanligt. Så, ganska dåligt som vanligt. Men vi går vidare, vi kan, jag tror vi ska, hur många paket fick vi? Bara två, var det inte tre? Jo, det var det. Frågan är, vi ska öppna de här först och sen välja, vi gör fan det, vi öppnar de här först. Jag vet inte vad det här är för paket, jag tror det här är 55k-pack igen, eller igen, men jag tror det är det. Och, ingen walkout. Men... inte ens en border down, ni vet. Och som förväntat är det svindåligt. Vi kan ju lika gärna diskara de här, spara gällin. Och sen får vi ju dock, det här är dock det bästa, att vi får ju kondition så man kan spela någon, så man kan spela matcher. 5000 mynt. Som vanligt så går man plus på de här paketen. Jag tror inte ens det här är något alla dumma att okej. Jag tror det här är det sämsta egentligen, okej. Snälla var en walkout, men ingenting. Och... border down dock kan vara någonting. Brasilien, mittback. Ja. Felipe. Ful kille. Okej, sista paketet. Egentligen inte fått någonting, så vi kan ju dock rädda det nu om vi får någonting. Men ingenting. Och... sapp. Spanien. Ja, det finns inget bra från Spanien, så att det blir inget hej då. Shaqiri får vi dock. Hur fan inte han är inför. Okej, svindåligt som vanligt, så det var ingen skillnad egentligen på guld 1 och guld 2 egentligen. Men vi har ändå de här, men jag brukar ändå få bättre i de här än vad jag får i vanliga fall. Frågan är om vi ska ta, om vi ska för en gångs skull prova de här. För jag tar alltid den, så vi kan, jag ska fan prova det, så blir det mer paket. 6 paket till. Kom igen, snälla. Så nu är det alltså skitsamma hur mycket de går. För nu vill jag bara ha bra spelare, okej? Okay? Finns ändå en del hyfsade paket, okej? Okay? Första paketet, snälla. Någonting bra. Men det är det inte så... ja. Ja, det är ändå en border down. För det spelar ingen roll hur mycket de här går. För okej. Okay. Hopp. Bitex Sergio Ramos. Ja, vi kör det här med, sen går vi in på... jag tror det där är 55k-back, måste det vara, okej? Okay? Snälla. Walkout. Åh. Oh. Portugal, vänsterytter, Arsenal, Ronaldo. Okej, då har vi bara fyra, eller bara, vi har fyra stycken kvar av de här. Inte fått någonting än, så vi har ju dubblat chansen inom att ta en tradables den här veckan. Kom igen nu, snälla, någonting, snälla, walkout. Border down. Forward. Ah, jo. Nämen, Lacazette är för evigad i klubben, även att det där kortet är svindåligt. Ja, det här är ju dock lite glädje, ni ser ju, vi får massa såna här nu. Nu kanske man kan spela lite, okej. Okay. Och Jero, fin kille. Okej, okay, 3 paket kvar, inte fått någonting än. Snälla Cristiano Ronaldo eller Robben, de 3 forwardsen. Och vi får
Oliver Sipos, kul kille. Och Memphis Depay också här, jag får ändå tacka. Vi får ju ändå lite bra spelare in. Okej, två paket kvar, inga förväntningar längre. För vi har redan öppnat, vad blir det? 4-5 såna här och inte fått någonting. Ingen walkout den här gången heller. Inte ens en border där. Ja, där kan vi skippa för det var Danmark. Hej då. Okej, sista paketet. Inga förväntningar överhuvudtaget. Snälla, var en walkout. Ja, det är en walkout. Nu finns det bara två alternativ. Portugal, vänsterytter, Manchester City. Jajamän, Cristiano Ronaldo, jättefin kille. Fy fan, vad dålig pack-opening det var den här veckan. Men det var väl helt enkelt min turvecka. Det här jättedåligt i Weekend League. Förlora wager. Otroligt. Men i vilket fall, fick ingenting den här veckan egentligen. Så det här var väl egentligen min bästa vecka på hela året. Failar, sämsta kom i Weekend League, eller egentligen inte. Men egentligen, ja okej, okay. Sen för mitt sämsta Weekend League, förlora wager, få ingenting i rewards. Så det är tur att det bara är två dagar eller en dag kvar den här veckan sen är det julafton. Så i vilket fall, 22 dagen i rad laddar jag upp nu idag och kommer klara 23-24. Har vi klarat enda dag fram 1 december fram till 24 december. Så om ni är taggade för ny video imorgon, gilla videon, kommentera vad ni tyckte och prenumerera för en ny video imorgon. Och på julafton stack i alla fall, har jag våran succé. Det är...